Ja, det är inte lätt. Inte ens för mig. Jag försökte hoppa in för dig. Ja, han hade gjort någonting ännu värre om inte jag hade ställt upp. Ställt upp? Om du så vänder ut och in på mig så kommer du aldrig finna ordet tacksamhet i min kropp. Vad fan är alla människor när man sitter med en bunt skrivmaskinspapper? Vem ställer upp när man sitter med 500 ark tomhet? Vit, blank, tomhet! Ingen ledtråd. Ingen bruksanvisning för de här 29 tangenterna. Bara ett oändligt pusslande för att försöka få ihop meningar som säger någonting om det liv vi lever. Försök göra det jag gör innan jag har gjort det! Men du har ingenting att mot att låta henne vara med i ditt arbete, va? Hon ser det som sin uppgift att jag gör det bästa av mig själv. Hon försöker inte vara jag! Är det något mer? Några fler överraskningar? Några fler små ändringar? Ska Stone spelas av Gloria Swanson? Jag ska framföra att du vill träffa honom. Ja, med egna ord helst! Även om det låter precis som jag. Kanske bättre än jag. Dana! Jag trodde att vi betydde något för varandra. Lustigt. Den känslan hade inte jag. Lustigt. Hur jag kunde missa att vår lilla flört är lustig. Jag kan gråta när jag tänker på all ironi. Ingen som tar mitt parti. Slutet har blivit så lustigt. Vem kan se att denna scen har blivit riktigt lustig? Leta under ytan och du finner humorn där. Leendet påtvingar sig. Livet gör narr utav mig och bryter ner min barriär. Det är rätt. Skratta åt allt som har skett. Mina fel, att jag viker i vart litet gräl, gör att jag säljer min själ. Visst är det lustigt, spela med i denna fars som är